Bra, en korta, en korta. Han är korta. Aha. Ja, ja. Aldrig någonsin hört. Jävla kul det här är. Alltså jag kan se mig så lång. Boiler? Jag vet inte, någonting döda. Ja, nu brinner det. Ja, ja. Jävlar. Han bara går in och skjuter 5 HS alltså. Så jävla sjuk. Så jävla sjuk.